God afton, vänner, för det råkar vara afton nu hemma hos mig. Det är dags för mig att fortsätta min lilla vandring bland skivor som har präglat mina ungdomsår och sedan format mig till den individ och människa jag är idag. Och turen har kommit till en fantastisk skiva, det säger jag om varje skiva förut. Det är Jimi Hendrix Accessible as Love. Titta in, kolla in detta, alltså det här är ju indisk mysticism, fulländad sådan, ett flertal armar på de inblandade. Och tittar vi dessutom på innerkonvolutet här så baxnar man ju hur groovy och tufft det är, för att använda ett samtida uttryck då. Vi har Mitch Mitchell trummisen och Noel Redding, basisten, och i mitten The Man himself, och de andra på två på flankerna här har ju gått och fixat sig varsin hemmanent. Vi kan titta på Mitch Mitchell här. Skulle han gå i närheten av ett ljus eller någonting, så skulle året obönhörligen fatta eld och han skulle brinna upp som en molotovcocktail. Men skivan är ju ett mästerverk. Det är ju uppföljaren till Jimi Hendrix debutskiva Are You Experienced. Och den innehöll ju en... ja, vad kan man säga, Jimi Hendrix pyroteknik, hans bombastiska gitarrspel som kanske är mest känd för, slå sönder gitarrer, ta iväg volymen till en annan planet, och Foxy Lady, Purple Haze, de här låtarna, banbrytande, spela med händerna, spela bakom huvudet etc, etc. Men den här plattan Axis Bold as Love, den tar ju vidare och Experience slutade på ett annat sätt, en del av sin samtid. Jimi Hendrix Experience hade varit Monterey i Kalifornien och gjort succé, och de spelar ju för hippie-generationen. Det är ju närmast en revolutionär rörelse, det här med ungdomen som via konst och musik och annat tar sig till ett annat medvetande. Det hände ju så mycket där i slutet på 60-talet. Vad vet jag om det? Jag var inte ens född. Sitta här och prata om det som att jag vore någon konnässör. Nej, men man har ju läst till detta förstås. Jag var ju oerhört inspirerad av det här i gymnasiet. Jag älskar Jimi Hendrix, men kanske främst hans gitarrspel som finns på den här skivan. För det är lyriskt, det är vackert, hans melodiska kompositioner är alldeles utmärkta. Väldigt mycket präglat av Curtis Mayfields och andra solarrangemang, gitarrister som spelar på ackorden, smyckar ut det på ett vackert sätt. Låtar som Little Wing, Castles Made of Sand och Axis Bold as Love. Det visar en sida av Hendrix som jag tycker är hans absolut bästa. Otroligt vackert gitarrspel. Skivan är full av gitarreffekter som är ganska banbrytande. Det mixas på ett väldigt speciellt sätt och så vidare och så vidare. Men det här är gitarrspel när det är som bäst, kan man säga, på många sätt. Och rätt lustig detalj också. Det är en låt på den här skivan som heter She's So Fine, som Noel Redding, basisten, prompt skulle ha med. Han var ju gitarrist innan han blev basist med The Experience. Och Noel Redding hade ett väldigt stort ego, så ovanligt i musikbranschen, och krävde att få med en låt när världens bästa gitarrist och Jimi Hendrix släpper sin skiva. Och det är oerhört ödmjukt av Jimi Hendrix att låta honom få med den låten. Det är kanske skivans enda svaga spår, tycker jag. Ja. Tänkte spela några trudelutter från den här skivan. Butterflies and zebras, moonbeams.
I'm sad. She comes to me. Little Wing från Axis Boldest Love. Jag spelade ganska kast och dåligt. Så där hade Jim Hendrix låten. Man hade varit vit medelålders och uppvuxen på Frösön och lite halvpackad. Men det är dessutom på en Flying V. Det hade Jim Hendrix, men inte på den här skivan och inte på den här låten. Men ni får hålla till godo med det. Lyssna på Little Wing från plattan istället, så får ni höra någonting riktigt bra. Tack för den här gången. Jim Hendrix, Axis, Bold as Love. Glöm inte det.